ska ni få lära er en sak. Oj, jag har lurarna på mig. Vänta lite, ska jag ta med dem? Nej. Jo, det är så här. Kossor har en styrspak. En inbyggd styrspak. Det visste ni inte. Alltid lär ni er något nytt här hos småkoran. Men nu ska jag visa er, förstår ni? Titta här. Här är en kossa. Och här är styrspaken. Det funkar nämligen så här. Ta tag i styrspaken. Vrid den åt vänster och kossan går åt höger. Vrid den åt höger och kossan går åt vänster. Såg ni vad fiffigt? Enda nackdelen med det är när jag ska sätta fast kossans svans i min fiffiga svanshållare som jag har uppfunnit. För då tar jag ju svansen och drar den åt det hållet. Och då går kossan åt det hållet och så räcker inte min snok till. Så det kan vara lite problematiskt. Då brukar vi bråka lite, jag och kossorna. Men annars är det ju skitsmart. Så nu har ni lärt er något nytt. Chip på er.